all the words you told me. Am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even hope that I could feel you. See you, all that I wanted was to tell you that I need you. See you for a moment, even hope that I could feel you. See you, all that I wanted was to tell you that I need you. Hallå där, välkommen till dag 2 på Dreamhack. Vi står här ute, klockan är 13.25, det är jävligt fint väder här i Jönköping. Vad händer idag? Idag ska vi softa lite, somla 5 hit vid 4. Sen ska jag streama vid Splay Gamings monter klockan typ 17.30. Så ska vi bara vlogga, gå runt och träffa lite subs, ha det nice och... chilla. Ja, det är jävligt fint väder också, så tror vi är ute mycket idag också. Så det är det som händer. Fatta tänk den i lite mörkret. Vad är det för något? Yoda. Men lägg av. Vill du ha lite bacon chips? Hur mycket vi längtar på att få komma ut? Jävligt. Vi har aldrig varit här. Nej. Oj jävlar, det är här i scenen. Melker, min fucking broder alltså. Ja, äntligen vi kan träffa Melker. Ja, här ska vi rave. Ja. Tja. Har du något ord? Nej. Red. Cool. Hej då. Ja. Fan vad mycket. Finns det gott då? Ha det bra. Det här är då Samuels yngsta sub. Nej, jag börjar gråta Samuel. Nej, steg. Jag vill inte. Nej. Du gillar inte mig. Nu kör vi, fansum, let's go. Då, vi har lite folk här bakom, alltså, det är dumt. Det är lite folk alltså. Är du taggad eller? Ja, det är skit. Det är bra. Är du taggad då? Ja, jag är taggad. Är du taggad? Absolut. Är du taggad? Ja. Alla är taggade. Samuel, hur går det? Spans techno. Det går bra, det går bra. Det är en halvtimme kvar ungefär, men det är en del som jag vet om vi hinner. Hinner vi, tror du? Vad tror du? Så hinner vi inte så går vi bara att notera på sätt. Ja. Det blir skitbra. Yeah. Okay. Okej, vi är utomhus. Nu var Alexander och Anton, ja, även kallad Edvard, ska köra fan ingen skillnad. Sumobrottning eller vad fan det är. Det var oh jävla hjälp. Kan någon sitta på hjälp? Åh nej. Kan någon sitta på hjälp eller? Ja. Jag kan inte ta bort. Kolla passet. Jag har ju fan hovet i hela ansiktet. Åh nej. Jag behöver säkerhetslina för helvete. Kom hit. Åh nej. Ja. Se på säkerhetsskiten. Kör nu. Vänta, okej, kör va. Jag kom inte upp. Jag kom inte upp. Nu har jag verkligen. Gå här, kör. Upp. Åh nej. Hur fan ser ni? Det här var fan svårare än vad jag trodde alltså. Nej, jag lökar redan, jag vill ut, det lökas redan. Värre än guldkulan. Vad sa du, värre än vadå? Guldkulan. Jävlar.
fan! Kolla på honom! Ah, jag får fan panik! Åh, herregud! Okej, han var denna, nu kör vi den jävla trekamp alltså! De där hattarna gjorde fan allt alltså! Ja, men vad rate du? Var det kul? Nej, what the fuck it alltså! Var det roligt? Ja, det var fan svårare än vad man trodde alltså! Jävla kväll! Yo, yo, bitches! Vi befinner oss på hotellet och vi ska bobla nu. Jag måste byta dojor. Det måste jag. Vi rör oss hit. Ja. Du ser helt lost ut. Storlek 46 skulle jag behöva. Eller är de här för 46 små? 46 är 45. Ta alltid en stor mindre alltså. Där är ja, det är så. Ja, men då tar jag 44 45. Ja, vi ska bobla lite nu, chilla. Jag skrev på min Snapchat att typ alla som vill komma hit och typ bobla med oss eller typ kolla på någonting, bara hänga här, kan komma hit. Så vi får kolla om det kommer lite folk, men jag lade upp det alldeles nyss så vi får se. Det blir dunder. Let's go. Let's go, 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 go. Jag tar ett jävligt bra klot. Oh! Fint! Let's go, let's go! Och jag har inte bobblat på jättemånga år. Men nu kör vi första någonsin på väldigt länge. Let's go. Ta du mitt klot? Vad bra! Kör! Kör! Oj! Alltså det roliga var att vi bobblar faktiskt julas så att Tommy ljuger. Vad är det här? Oj! Och så här, om ni undrar vad som händer. Den som kommer sist badar i Vättern. Och nu, nu, nu! Nej. Men i alla fall. Oj. Nej, stelt. Det är bättre, bättre, bättre Samuel. Bättre Samuel. Ja. Kör vi. Nej, vad dåligt. Jag ska köra en alpstig på det här. Ja, jag kastar jävligt hårt om någon undrar. Det är cool. Samuel är ju sämst på bowling. Så, ja. Yes! Yes, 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 yes. En i alla fall. Alright, good folk. Då var DreamHack slut för i år. Eller för i år, för den här sommaren blir vi då. Och vi sitter här nu. Vart fan är vi någonstans? Vi är utanför Nyköping precis. Utanför Nyköping, vi är typ en timme kvar kanske hem. Och ja, det här DreamHacket var, det var helt sjukt. Alltså det var helt sinne så mycket folk det kom fram. Och ville ta bild och sign och så vidare. Alltså det var riktigt jävla kul att träffa alla. Det var helt otroligt. Alltså första dagen, vad säger du? Alltså det var typ 500 personer kanske som kom fram. Ja, om inte mer typ. Ja, 500-600. Alltså det var helt sjukt så mycket folk. Jämfört med i vintras, alltså i vintras var också helt sjuk. Men det här var fan, alltså jag trodde det verkligen inte här någonstans. Det är verkligen helt sjukt. Jävligt kul att alla er kom fram, verkligen stort tack till er. För jag åkte ner till DreamHack för att just träffa er. Och liksom hänga på DreamHack, och det är ett schysst event och så vidare. Och träffa vänner och så vidare, man snackar med online men inte liksom träffar er. Så det var ju skitsoft det. Ja, tack för DreamHack, det var fett nice liksom. Och ni får gärna kommentera vad ni tyckte var bäst med det här DreamHack liksom. Och om ni träffar mig, skriv gärna det också. Och jag tror fan det var allt alltså. Jag är fett trött nu, fett sliten. Och det är, alltså man får inte så jävla mycket sömn alltså. Även fast jag har hotell och så vidare så blir det så här liksom. Jag vet inte fan, man bara, man käkar dåligt, man sover dåligt, man typ allt blir så här. Det är mycket stress, jag vet inte vad det är alltså, men det är, ja. Så är det i alla fall. Och jag ska hem, sova. Glöm inte subba, prenumerera på kanalen och följ med på Instagram, samt ett tag. Så från oss bara, så hörs vi i senaste video. Peace.